så gick jag alltid och sjöng. Jag sjöng ju igen. Och då sjöng jag såna här lite sånger. Jag klarade tonen. Jag kunde ju sjunga med allting. Nu kan jag inte sjunga något. Alltså. Jag sjunger Jolimolim. Vad gör du, Jenny? Jag målar. Vad målar du för någonting? Det får du se när det blir klart. Du, har du besök? Har du besök idag eller? Ja. Av vem då? Av Kristina och Unden. Ja, just det. Tilda heter Unden. Tilda. God jul. God jul allihopa.